Innan vi ser på gruppfunktionen så ska vi kolla på en lite kul grej. Och det är att vi alla syns tillsammans. Och alla som har en kamera där vi kan urskiljas från bakgrunden. Vi placeras in mot en bakgrund och den här bakgrunden kan vi välja själv. Det är lite kanske lustigt, men vackert så. Allt behöver ju inte alltid vara så tråkigt. Men vi ska gå till gruppfunktionen. Och det hittar vi här. Då har jag använt den här gruppfunktionen här i det här mötet. Men jag kan också visa hur vi tar bort de här rummen som används. Då vi börjar så visas vi alltid till en sån här ruta så att vi automatiskt kan få rum. Vi bara väljer hur många rum vi vill ha. Och när jag lägger två rum så säger den att det blir 2 till 3 personer per rum. Och då blir det slumpmässigt valt. Rummen är stängda. Det betyder att jag har användarna fortfarande kvar i ett huvudmöte. Och det startar. Så nu kommer alla användare att försvinna från det här huvudmötet. Och jag kommer att bli kvar här ensam. Nu har alla elever sitt rum. Och nu kan jag gå och besöka dem. Så under menyn här väljer jag att ansluter till rummen. Och då kommer jag in som om det skulle vara ett helt normalt Teams-möte med alla egenskaper här, inbandningar, chatt och annat. Och jag kan återvända till huvudmöte där jag alltså var ensam. Och jag vill att alla ska återvända till huvudmöte så stänger jag alla rum här. Och nu går jag och via den andra vägen att jag väljer manuellt. Och då har jag ett rum och jag kan lägga till flera rum med den här knappen. Och då jag har rummen klara så ska jag välja deltagarna. Och så gör jag så här. Jag tar ettan och tvåan och lägger dem i rum 1. Och så lägger jag resten i rum 2. Nu är rummen fortfarande stängda, men jag klickar här så öppnas rummen igen precis som tidigare. Det här var alltså hur gruppfunktionen i Teams fungerar.